Tjena allihop och välkomna till ännu ett avsnitt av Minecraft avsnitt. Jag tror faktiskt att jag har ett specifikationsavsnitt, specifikt avsnitt. Det tror jag att det är, avsnitt 15. Precis, jävla vilka framsteg jag gör. Jag håller faktiskt koll nu, vet jag vilket avsnitt det är. Och i dagens så ska vi helt enkelt ta upp oss ut sen när väl dagen är här. Och vi ska ta och fortsätta bygga ut lite. Jag tänker mig att vi ska ta och fortsätta med det som vi gjorde senast, och det var ju såklart att bygga på huset och bron. Så ska vi sätta upp lite fler markeringar här och där. Ska bara titta en sak. Ja, vi kan sätta upp lite iron. Ska se, har vi någon iron här? Nej. Great, då tänkte jag inte bli lite så som jag hoppades på. Det blir inte någon järnutrustning. Det kanske blir lite senare. Alltså ser ni där? Där har vi huset. Det är just det vi ska ta och bygga till senare när väl dagen har börjat, när natten har börjat lätta och dagen kommer lysa med sin frånvaro. Och det, mina vänner, då kommer bli en fantastisk upplevelse. Så jag tänker mig att, alltså jag vet inte, hur tycker ni ska se ut? Jag tror jag ska bygga ett helt vanligt hemhus. Ett sånt som suburban house. Med ett golv, ett tak och lite annat sånt där. Men det ska jag nog faktiskt göra. Stone slab. Så där. There we go. Har vi några fiender kvar? Vi har en zombie som rummar runt där. Men frågan är, kan man kissla sig? Kan man så här ugna fram lite vacker sten? Så, då är sten. Jo, det kan man. Men då ska vi ta och göra det, tänker jag. Då gör vi det. Då ska vi se. Nej. Nej, vänta. Just det. Så där. There we go. Så ja. Då har vi den här. Så där ja. Så, nu börjar vi närma oss sensommaren, ska jag veta. Nu när jag håller på att spela ett avsnittet så är det ändå den 27 augusti 2024. Och klockan är ungefär 15:59. Så det är nu alla ni barn som tittar på denna som är klara med de första få skoldagarna. Hoppas att ni haft det bra. Jag är för gammal för att gå i skolan. Men ni får ha det så kul. Det kommer i alla fall jag att se till att ha när ni inte ser. Such an asshole. Då ska vi se nu. Jag tänker mig att vi ska ta och där. Så, då tar vi en liten ska vi ta och bygga en stege. Så där. Så. Så där. Nu kanske ni tänker, Daniel, vad ska jag göra nu då? Ja, men det ska jag berätta. Jag ska ta gå upp hit. Så där. Jävlar vad cool jag är på uppe på taket. Kasa på taket, fast bra. Så där. Ja, fan. Ja, jävlar vad tråkigt. Jag får inte ta och försöka igen då. Jag har ett halvt hjärta kvar i hälsa. Har jag något att äta? Nej. Crap. Sådär. Där då har vi tre gånger tre. Och nu tänker jag att vi ska ta och vänta lite, har vi ens?
Ja, vänta, just, vänta, ja. Nej, vänta, det är ju så. Det finns ju, man kan ju ändå få lite biff ifrån kossor, ifrån grisarna. Det är så det heter. Så de får vi ta. Kyckling. Kan man grilla det? Nej, det kanske inte finns någon kyckling här. Det kanske inte är så att de genererar så mycket mat. Men på... där borta har vi en. Där borta har vi en gris. Gris i knorr. Vet du vilket typ av bröd han det är? Vet du vilket bröd som är den där sakens favorit? Ja, precis. Grisiri. Hehehe. Alltså när jag väl tittar på det här klippet och så här spelare, som ni vet, jag har inget ljud på, alltså från själva spelet. Så jag får väl helt enkelt snart kanske installera lite ljud. Försöka så här hitta Minecraft-filerna så att jag helt enkelt kan gå in där och leta efter det. För jag känner att det är det nödvändigaste som man kan göra just i denna stund. Så. Nej, det finns ingenting där. Och då menar vi inte bara med fantasivarelser utan även så att det inte finns något kol eller grill eller sånt där. Ja, vi får ta och försöka bege oss upp dit någonstans. Up over the rainbow. Så här ska vi ta och försöka se. Nej. Så man kan inte göra så. Men då får jag väl göra så här då istället. There we go. Ska vi se nu. Ska vi ta och leta efter lite kol. Men jag tänker mig att vi sticker iväg. Tänker mig att vi tar och sticker iväg och tar med oss en crafting table. Eller vänta, finns det någon crafting table? Inte crafting table. Finns det någon grillkol i den här? Nej, det finns lite flint. Ja, då får vi ta med oss inget kol här. Ja, då får vi ta med oss en crafting table. Sen så får vi ta och gå ut och mina lite grann. Det finns ingen stone crafting table, vilket är lite av en besvikelse. Men det är kanske försökte som gång av Mojang eller Notch eller vem det som gjorde. Ja, kanske Notch tänkte så, men det blev ingenting på grund av förståeliga anledningar. Och är det så är han ju bra. Han är en smart människa. Han tänker framåt. Och inte bara bakåt, som vissa andra gör. Ska vi se. Jag tänker väl att jag kanske ska ta och sätta lite glasruta här framför. Just för att så att inte ska komma några mobs in här. Men det får vi lite senare. Så, då håller vi på att hugga sönder lite trä med sten. Borde det inte tänkt sig att vara lättare för trä, för stenen att ha sönder träet. Men jag antar väl att trä är väl egentligen ganska kraftigt också. Möjligt tror jag är ju. Ja, där är det ju. Det är kol. Fan vad skönt. Då överlever jag. Då ska vi gå hem. Och sen så ska vi ta och ska vi ta och gå lite kol och nu så ska vi så där. Tar vi den och där. Så ja. Aha, man kan bara ta en pork chop åt gången. Fan vad tråkigt. Måste man helt enkelt bara så här steka ihop laga flera stycken. Ska vi se. Ah. Jävla vilken snygg animation, såg ni? Den bara så här fyllde på ett gäng hjärtan out of nowhere. Det ser så. Sådär. Okej, bra. Nu har vi i alla fall hjärta och själ. Jag vill ta ett långt hårt straff för alla stunder vi haft. Ska vi se, den kan ni fundera på vart det kommer ifrån. Så ja. Då kör vi där. There we go. Då ska vi se. Jag funderar på. Vart ska vi gå nu? Ja, vi ska väl ta och generera lite kol först. Men snart så får jag ju faktiskt börja bygga ut lite mera på det här. På just det här huset jag håller på att bygga. För ska man bygga
man tänka framtidsenligt, då ska man planera.